Max, du nämnde siktet, men du nämnde också någonting som du kallade för startriktning. Vad är det? Startriktning är kort och gott i vilken riktning bollen startar när jag träffar den med min putter. Bollen kan starta rakt dit jag har tänkt slå bollen, den kan starta höger och den kan starta vänster. Mycket mer komplicerat än så är det faktiskt inte. Men startriktningen och siktet behöver inte alltid stämma överens, men det vore en bra grej om det faktiskt gör det. Men ärligt talat, ska jag vara någonting jag skulle vilja att du har koll på, så är det faktiskt startriktningen. Och på sätt och vis skulle vi kunna säga att ärligt talat är ju siktet egentligen varför jag siktar in mig. Det är för att hålla kontroll på startriktningen, så helst ska de ju naturligtvis gå åt samma håll. Men jag behöver faktiskt träna på båda de här delarna, för precis som jag pratade om i många andra slag, så även om jag ställer upp mig och vet att mitt sikte stämmer till 100%, så kan det ju hända någonting när jag levererar min klubba till bollen, att helt plötsligt kanske klubban är lite öppen eller lite sluten, och på så vis kommer startriktningen att förändras, och det behöver jag hålla utkik efter. Men det blir också någonting som jag behöver träna på. Alltså inte bara att sikta in mig, utan nummer två sen blir ju att jag faktiskt startar bollen dit jag har tänkt mig, och då kommer vi också till samma sak som siktet är, som blir extremt relevant för mig när det gäller att det överhuvudtaget ska vara lönt att läsa griner och så vidare, att bollen faktiskt startar dit jag tänker mig. För även om jag siktar upp mig höger om hål här borta, men min boll alltid startar vänster om hål, eller vänster om det jag siktar på, då spelar det ingen roll hur mycket jag står och läser den här green, för jag kommer ändå starta min boll fel, och på så vis kommer det vara svårt att ta hänsyn till min greenläsning, exempelvis. Och då blir såklart frågan, Max, hur tränar jag startriktning? Hur tar jag reda på om min startriktning är bra eller inte? Och jag gör det på det här sättet. Jag tycker det är väldigt effektivt, men det blir också väldigt enkelt för oss. Det vi behöver är två peggar, vi behöver en markeringsknapp eller ett mynt, ungefär som en svensk enkrona. Just nu kommer jag inte använda något hål. Istället för att ha en andra pegg hade jag faktiskt kunnat ha haft ett hål istället, men jag tycker det här blir ännu tydligare om jag gör det utan. Och det första jag kommer göra är att sätta ner en pegg i nivå med bollen jag kommer slå, bara för att förtydliga vart jag kommer vilja slå den. Ungefär en meter fram kommer jag sedan sätta nästa pegg som helt enkelt kommer vara mitt mål. Alltså det är den här peggen jag vill träffa. Naturligtvis vill jag helst göra det här på en så platt putt som bara möjligt, eller en platt green som bara möjligt, så att det egentligen är en rak putt jag vill slå. Om vi då tänker oss att det är 100 cm mellan bollen och mitt mål här borta, så kommer jag vilja att jag lägger det här myntet ungefär 40 cm framför bollen jag kommer slå. Alltså mot, i min förlängda siktlinje, mot målet, men ungefär 40 cm fram. Blir det för långt fram är det svårt att utvärdera någonting. Blir det för nära, lite samma sak. Men ungefär 40 cm, jag kommer vilja pressa ner den här pengen så mycket som det bara går, för att på så vis bara få en tydlig feedback. Vad jag därifrån vill göra är helt enkelt att slå min putt. Jag vill dubbelkolla att jag är uppställd som jag vill, så att jag har en rät linje från min klubba över pengen mot min peng där borta. Jag ställer upp mig, jag siktar in mig, precis som jag hade gjort på en vanlig putt. Jag hittar min uppställning där jag trivs. Och härifrån vill jag helt enkelt slå min putt nu. Jag vill se eller höra om jag rör det där myntet. Och jag vill se och höra vad som händer när det gäller att träffa min peng där borta. Så jag slår en putt. Jag missade myntet på höger sida, en väldigt dålig putt. Men jag får med en gång feedback på just det. Jag missade myntet på höger sida, och på så vis missade jag också peggen på höger sida. Vi tar och ställer upp oss en till. Så jag ställer upp mig, hittar min uppställning där någonstans. Över myntet mot peggen. Där är jag hemma. Jag slår putten. Rakt över myntet, jag hör att bollen tar på myntet. Jag ser att den tar på pengen där framme. Och det är vad jag är ute efter, självklart. Det jag däremot framförallt gör det här för, det är att kunna efter några bollar se om jag ser ett mönster. De flesta golfare har ett mönster. Det kan vara så att mönstret är att jag slår den praktiskt taget varje gång över myntet och är väldigt, väldigt nära eller på pengen där framme. Då är vi bra, då startar vi troligtvis bollen dit vi siktar. Det kan vara så att jag har ett mönster på höger eller vänster sida. Ingenting att oroa sig för. Det är mer bara viktigt att jag vet om att det i sin tur sker. För då kan jag också lära mig, okej, vad kan jag göra åt det här? Och ganska snart blir testet, övningen jag kommer att jobba med, eller övningen testet om vi säger så. Alltså, jag kommer här kunna så här, om jag börjar se att okej, jag börjar verkligen varje putt på höger sida av myntet och peggen.
då kan jag börja fundera över, okej, hur ska jag kunna slå min putt så att den bollen startar över myntet och går mot peggen? Ja, men då måste jag ha kontroll på vart bladet pekar, hur kan jag påverka det? Okej, jag ser om det här hjälper, vi provar. Och ja, men titta, det gick ju över myntet och på peggen. Alltså, jag kan ganska snart gå ifrån att utvärdera mig själv till att ta reda på hur jag också kan träna för att göra mig bättre. Att slå några puttar så här och få reda på mitt mönster och därifrån kunna träna det mönstret till att bli lite mindre spridning eller kanske lite mer dit jag faktiskt vill och matcha det här kan göra en enorm skillnad för att du kan känna att du har bättre resultat på dina puttar. Greenläsningen blir med en gång mer relevant och på så vis också bättre kontroll och slår färre puttar. Det här är också någonting jag kan använda om jag är en spelare som har en aktiv siktpunkt eller en siktpunkt nära bollen. Det skulle naturligtvis det här myntet kunna visa sig vara min siktpunkt när jag till exempel är ute på golfbanan. Men i vilket fall som helst, utvärdera startriktningen, därifrån att träna på startriktningen. Och som sagt, kan jag bara börja fundera över, okej, missar jag alltid höger eller missar jag alltid vänster? Vad kan jag göra åt det? Det är väldigt kraftfullt för vår egen inlärning, för vår egen utveckling. Och många gånger kan jag lösa de där problemen helt själv. Och du kommer med en gång se vilken positiv effekt det får på ditt golfspel. Så grunderna i hur jag ställer upp och hur jag rör mig. Vi har vårt sikte, vår startriktning och nu kan vi börja titta närmare på vår längdkontroll. Alltså hur jag kontrollerar olika längder i min puttning. Väldigt intressant och också väldigt, väldigt viktigt. Det är vad vi tittar närmare på under nästa vecka. Jag hoppas att du gillar det jag gör här på mspgolf.se och jag hoppas att du vill sprida ordet om mspgolf.se till fler golfare där ute. Enklaste sättet att göra en skillnad är att gilla videon här under. Ta bara någon sekund och hjälper mig extremt mycket för att nå nya golfare. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör åka.